En man i svart vinterjacka och mössa. I bakgrunden en snötäckt plan med skidspår. Hej, jag heter Sebastian Modin och jag håller på med längdskidåkning. Ja, när jag började åka skidor så visste inte jag riktigt hur vi skulle göra det, utan det var några kompisar till familjen och deras barn var duktiga och de kunde åka skidor ganska bra, så de åkte bredvid med oss, jag åkte klassiskt, så att då fanns det ett spår att följa. Men vi experimenterade väl lite och i början åkte folk liksom bredvid mig eller bakom mig och sa vad som hände och sådär, men när jag började förstå hur de som tävlade i min klass gjorde så åkte ju guiden alltid framför, för att ja, om du ser så att du kan följa guiden så är det lättare att ha någonting att följa. Och sen om du åker på ljudet bara, om du liksom inte ser nästan någonting som för mig, då är det att du följer liksom ljudet istället för att du ska följa ett kommando som någon säger bakom dig, utan då kan du ju mer styra dig själv efter vart du hör ljudet, och samma liksom om man följer guiden med synen då. Så att det blev en väldigt stor liksom, vad ska jag säga, förändring till det positiva för mig när vi började förstå det där. Och när jag då åker med guide och går på ljudet så har den en högtalare runt midjan som den pratar i ett headset, och så har vi olika kommandon liksom. Guiden har en mikrofon som sitter fast i ett headset under mössan. När guiden pratar i mikrofonen hörs det i en högtalare. Högtalaren sitter i guidens ryggslut med hjälp av ett band runt hans midja, så att Sebastian tydligt ska höra. Det är egentligen väldigt viktigt att ha kommandon som är så korta som möjligt, men som säger så mycket som möjligt, eftersom att ju fortare det går, ju viktigare blir ju på något sätt kommandorna, och då är det viktigt att jag fort förstår vad guiden menar, och att ja, jag förstår fort, men att den kan säga det på ett kort sätt också. Vid tävlingsstart står guiden en bit framför Sebastian. När startsignalen går säger guiden dra om och om igen för att de ska få upp farten på startsträckan. Ja, men jag får ju kommandon liksom hur det svänger, och så har vi lite olika grader på hur mycket det svänger på terrängen, om det är uppför och nerför. Sen är det liksom viktiga exempel att guiden pratar mer när det går fortare i hastighet. Och sen när det går uppför så då liksom förflyttar man sig långsammare. Sebastian åker bakom guiden i en uppförsbacke. Ju tuffare det blir så kan guiden nästan bara blåsa i den där högtalaren och sen säga om det förändras, medan på platten eller lätt utför och mer utför så då går inte det, för då låter liksom vinden och allt annat lite mer, så då måste han prata och oftare. Så det är lite sådana där saker, men mycket det här att varna, räkna ner kanske. Sebastian och hans guide kommer in på arenan på tävling. Sebastian åker bakom guiden som ger instruktioner via högtalaren. Används ofta till exempel så här 10 till skarp vänster, 2-1 vänster, och då börjar han svänga liksom. För att jag ska veta att det blir en inräkning, och samma egentligen på många banor så kan det bara bli så här 2-1 vänster, för då ska jag veta att nu när vi är här, då kommer den här vänstersvängen. Beroende på hur fort det går på sprintar kan det verkligen bli så att han hinner inte säga allting så långt innan, utan det måste liksom vara tydligt att jag kan banan. Så egentligen när vi tävlar så grundar det sig på att jag kan banan. Sebastian åker bakom guiden i en uppförsbacke. Han ska vara som en kartläsare och säga vad som händer precis snart. Se till att liksom åka före, för det är ändå lättare att följa även om du ska lyssna eller se. Så tror jag det är en sak som förenkla, för så gör ju alla som tävlar, och då tänker jag att då är det kanske det enklaste sättet. Men sen så är väl det där att hitta sina små kommandon och försöka vara kort och koncis i det man säger, eller om man kanske har liksom olika rörelser så här, att ta ut en arm om det svänger och sådana där saker beroende på.